hos tandläkaren. Tandvärk. Tandvärk. En mun. En mun. En läpp. En läpp. Två läppar. Två läppar. En tand. En tand. Två tänder. Två tänder. Ett tandkött. Ett tandkött. En tandläkare. En tandläkare. En patient. En patient. Ett munskydd. Ett munskydd. En pannlampa. En pannlampa. En tandläkarstol. En tandläkarstol. En tandställning. En tandställning. En tandkräm. En tandkräm. En tandborste. En tandborste. En eltandborste. En eltandborste. En spegel. En spegel. En borr. En borr. Tandtråd. Tandtråd. En tandsticka. En tandsticka. Två tandstickor. Två tandstickor. Ett hål. Ett hål. Dålig andedräkt. Dålig andedräkt. En röntgenbild. En röntgenbild. Han tittar på röntgenbilder. Han tittar på röntgenbilder. Han borstar tänderna. Han borstar tänderna.